Jag har typ alla jultröjor med mig, så alltså, det spelar ingen, inte någon roll, bara den är julig. Men vadå, skulle vi inte ha våra vampyrkläder? Jo, men du ska ha en jultröja i väskan, jag kanske inte sa det till dig. Nej, det sa du inte. Sa det till alla förutom dig. Ja, det är det. Nej men, ta bara i väskan, vi ska bara ta typ en bild med det sen. Spelar någon roll vad jag har för häst? Nej, det spelar ingen roll. Jag får ha typ en rock eller någonting istället. Sorry? Jag tar en rock. Alltså, jag har ju en svart rock nu på mig, gubbe. Du ska inte, alltså du vet en sån här med typ en ren på. Typ en ren? Du kan vara en jävla ren. Eller en snögubbe, eller en julgran. Eller en fisk. Eller en fisk. Men jag har typ inga såna tröjor. Men va? Du får eller köper dem väl i julshopparna? Nej, vi tar den gröna. Fan är det om ni tar den gröna. Nu måste jag springa till... Jag har den gröna. Vi tar bara den. Men det kan vara likadana, tycker jag. Jag tänkte ta den gröna, men jag tog en svart också. Men då kan ju alla ha den gröna bara, för jag har också den gröna. Ja, men det var då självaste. Ja, men det blir ju jättefint om alla har samma. Okej då. Jag ska åka färja till slottet. Lyssna på det här, jag köpte en slips som har värsta jullåten. Åh oh, gud, Nemo, nej. Du är så jävla ensam här, vart är ni? Men vad är du då? För att byta hår? Klottet ju. Men, alltså det är dags att flytta in till stan och bli modern nu, Nemo. Ja, det kanske jag ska göra. Nej, men vad är du? Här är jag! My god! Visst är jag fin? Vad har du gjort? Badat. Berit, du får ställa din häst här med vår häst så att nej, den verkligen syns. Nej, nu men kastar vi ut hästarna. Men nej! Titta vad fina de sår. Gräller det. Nemo! Nej. Ja, du behöver inte någon förklaring. Nej, kom nu. Okej. De kan få bo här. Så länge. Man kan väl sitta av här, eller? Skulle jag med hästen? Ja, vi ska med era hästar. Fan, ni ska inte bo här ute i alla fall. Du vill säga det då. Men jag trodde vi skulle bo här. Typ. Ni förpassade dig för att vi kanske hade lite annorlunda hästar och så. Tycker det här är mobbing faktiskt. Usch, ut med dem. De smutsar ner fan. Nej, men Nemo. Så... Åh, oh, nej! Medverkande, jag blir skit. Jävla jobbigt. Så. Bra fan, tyst med dig. Det kommer någon! Så duktig var jag. Alltså, är det vanligt att folk bara springer in här och bara rätt in i dörren eller liksom? Ja. Vad fan? Det är en grej nu. Du missar allt det här, det nya som kidsen gör. Det kallas walling. Slår man i huvudet tillräckligt hårt blir man lite hög för några sekunder och lite yr så. Jaha. Den, men alltså rid ner mot Solsilver vattnet. Mm-hmm. Och på vänster... Solsilver vattnet. Du ska stå på min vänstra sida. Kom se. Det där är inte vänster, Janne. Jag vet det, jag skojar bara. Gärna lite i linje här. Så att Janne får ställa sig lite längre ifrån Sture. Och Berit, kan du ställa dig närmare mig? Jag tror inte det går. Nu ser du helt mobbad ut. Jag tror inte det. Kanske. Och bort med den jävla julhatten! Men den är fin! Alltså, vi ska stå jättenära varann och jag ska stå där utanför. Berit, du får fan ställa dig bredvid Janne för att du täcker hela den vackra hästen här. Den var ju inte vacker nyss. Men det är ju min häst! Ja, men den är min häst är ja, den du fick av mig. Typ säsong 1. Och så... Och du tackade Berit, aldrig du står lite för snett så du får ställa dig lite... alltså Nemo, ser du? Jag gav henne en häst. Mm. Men hon sa inte ens tack. Hon har haft den i 3 säsonger. Vilken häst? Ja! Hon har till och med glömt det. Hon bara, jag får hela tiden. Tack, Sture. Nej, du har okej, inte sagt tack. Nu kan du byta till era jultröjor. Och julmassor. Nej. Jultröjor bara. Så Berit har byta till sin hatt. Så... Oh, men gud vad fint, jag dör! Största möjliga tystnad. Men ställ dig! Sorry. Ja men snart kan jag se upp på pengar. Men vad gör du med din lilla... Hitta vad jag kan!
ställer här på rad liksom, en och en. Aha. Då får ni hoppa igenom en eldring när jag filmar, men ni får stå på rad, eller inte rad, inte på led, sträck bak. Då är jag. Så springer ni med lite liksom mellanrum så, och så nej. Like this is a motherfucking game. Okej, kör. Skynda. Oh, men vad fan, Berit! Aj. Janne, du, aj. Vi kan hoppa lite, alltså ganska nära varandra ändå, okej? Okay? Vad är det här? Där. Oj. Minnet stannar ju hela tiden. Viktig är ni. På min häst, vad menar du? Kan inte du göra som helst. Jag lovar, en hel jag video massor nu. Om bara min häst? Ja, då, jag ska göra det. Vänta, jag ska bara ta på mig lite finare kläder först. Så där. Kan du dela med av de där modetipsen på bloggen? Okej, okay, jag ska lägga alla kan upp här. Idag har Nemo stylat mig. Det här är vad hon satt ihop. Ja. Ja.